efter den värsta båtresan i vårt liv så var vi äntligen framme på Koh Tao. På båtresan hit så 90% stod och spydde på båten, inklusive både mig och Amanda som stod och en gång stod hon och spydde, sen stod jag och spydde och sen tvärtom hela vägen. Det tog 2 timmar kanske. Värsta resan i mitt liv. Men nu är vi... Ja, just det. Vi först, det var ju så hemskt på havet, så först så trodde vi att båten skulle sjunka och ja, man var riktigt rädd för sitt liv först. Men sen gick det över till bara stå och spy, så det var ju positivt, så man stod bara och spydde istället för att vara rädd för sitt liv, så det är ju positivt. Dagen efter så ställde de in alla båtar för att det var för rough sea, alltså för mycket vågor. Och då har det gått långt om de i Thailand stänger av båtarna. Men nu har vi kommit till lilla paradisen Koh Tao. Och det är här vi ska dyka, eller har dykt. Och så här ser det ut. Kom, jag visar rummet. Häng med! Så här ser det ut. Det gäller att ha ordning och reda på sina saker när man reser. Så här är mitt. Här är mitt. Där är Amanda, så där. Och här är tvn. Är alla viktiga saker är där. Toaletterna är också lite roliga. Man kan inte öppna dem riktigt helt. Och så skiter man där. Eller ja, man går på toa där. Och duschen är rakt över. Man kan inte få något varmvatten. För det är bara den lilla beredan. Man får inte slänga pappret i toan. Ja, just det, vi har en liten papper på det här. Skitpappret ska jag i denna. Så du får inte spola ner papper. Men det gör vi ändå. För det blir ju nasty alltså. Ska vi visa det? Jag kör väldigt mycket moped och sånt. Här är 7-Eleven, här handlar vi varje dag. Thank you.
Är du glad nu? Nu är jag glad. Wow, oh, så starkt. Taxi från Bans resort ner till piren och ta den efterlängtade båten till en ny ö som heter Koh Phangan. Nu är vi på båten igen. Amanda har lite ångest över hur den här resan kommer att gå. Ja, jag kan inte fatta det. Nej, det, här, det kommer att gå bra. Kolla det här. Vi kan visa sen var vi stod och spydde senast. Det var nere en trappa här borta. Och nu är vi framme på Koh Phangan. Koh Phangan. Efter en mycket bättre, mycket, mycket bättre båtresa. En normal båtresa. En normal båtresa. Så här bor vi nu. Vi bor i en delad bungalow med vår granne. Kolla fin. Top notch. Vi betalar vi 900 baht. 900 baht för detta. Lite under 300 kronor natten för två personer. Det är okej. Och sen har vi stranden precis runt hörna. Gunga. Sista dagen på Koh Phangan. Dagen efter full moon party. Solnedgång, lite bärs. Har vi visat vår Instagram-vänliga lilla strand.